Så, varsågod. Viftar du på svansen också, hjärtat? Vad duktig du är. Vad duktig du var. Kasta mig här. Loss. Ja, kom i lite grann bara. Här vid stranden. Tina, kom nu. Så här taskigt. Kom nu, det är skönt. Bra, duktigt. Ja, det var väl skönt. Det var ju inte farligt det där. Nej, det var ju skönt det där. Det var skönt. Ja, det var det faktiskt. Det var skönt. Hur duktig du var. Var är bollen i? Kom att den ska kasta till dig. Iris, får jag bollen? Här, får den.